nu är vi inne i Gamla stan, eller alltså vi ska precis börja gå i den venetianska hamnen här och äta lite tapas. Du fick bästa parkeringsplatsen? Längst fram. Peta under moppen bara. La Bodega heter det, en sån här vinbar som vi har fått rekommenderat. Lite tapas, lite enklare rätter, lite bruschetta och lite sallader. Och det kommer någon med lite ostar och charkuterier och sådär. Och sen har de ju framförallt grekiskt jättefint vin per glas. Så vi håller på och sippar på här, provar lite olika viner. Jättegott. Och utsikt ut över den venetianska hamnen.